Helaxglaciären som vi har valt då som undersökningsobjekt. Det finns ju kanske 250 glaciärer kvar i Sverige. Det fanns ju 300 stycken under 1900-talet, men 50 har faktiskt försvunnit. Det här är den sydligaste glaciären. Då är den extra utsatt för den här latitudeffekten. Sen är det dessutom så att den har delats i två delar. Vi har en del där uppe, en stor gryta. Den mår hyfsat väl, men så har vi en lång tarm här som har blivit avsnörd. Och när en glaciär snörs av och delas i två delar, det brukar vara första steget att faktiskt en av delarna kan dö. Alltså det blir en dödis. Och vi vill, just därför har vi kallat projektet HLR på en glaciär. Kan man göra hjärt-lungräddning på en glaciär? För att visa på action i klimatfrågan. Och det här är ett sätt att visa det. Mitt namn är Nina Kirchner och jag är glaciolog här på Stockholms universitet. Och jag är också föreståndare på Tarfala forskningsstation. En glaciär bildas när en massa av snö omvandlas till is och börjar röra sig under sin egen vikt under tyngdkraftens påverkan. Jorden kallas ibland för den blåa planeten och det är därför att 70% av jordens yta är täckt med vatten. Det mesta är saltvatten. Vi har bara 3% av allt vatten på jorden som är färskvatten. Och 2/3 av det är sparat eller lagrat i våra inlandsisar och glaciärer. Nej, men det känns overkligt att vi verkligen står här nu. Och ska iväg. Glaciär, övertäckningsduksvagn. Och varenda grej vi gör känns som första gången man gör. Vi har krupit fram tills nu. Nu ska vi lära oss att gå. Det är ingen som har berättat hur vi ska gå. Just do it. Jag tycker att det är lätt att prata om klimatförändringar. Jag är nog lite mer så att jag vill faktiskt göra saker och ting. Rent fysiskt och praktiskt. Så då tänkte jag att då täcker vi en del av den här glaciären. Ser hur mycket snö och is vi kan rädda under en sommar. Så det här är ett test. Vi lägger ut två rullar här på 2x10 meter under sommaren. Får vi se i hösten här hur mycket som vi har lyckats spara. Man kan ju tycka att det här är ett fånigt projekt, men det vi vill visa på effekten av den globala uppvärmningen, det är en större fråga. Många känner sig handlingsförlamade. Kan man göra någonting? Som glaciolog, som älskar glaciärer, jag gråter i kapp med att glaciärerna smälter. Beräkningarna för år 2100 har visat att när det gäller Sveriges glaciärer så kommer 4 av 5 ha minskat väsentligt eller försvunnit. Det är klart att man kan sätta plåstret, men att bekämpa orsakerna är det viktigaste vi kan göra. Ja, 2 timmar till, lite plus. Vi fick hit dukarna genom att rulla ihop dem på kajakvagnar och dra dem från Ljungdalen och hit till 1,3 mil. Det tog ju 5-6 timmar någonting. Så vi kom hit väldigt sent, mitt i natten. Men som tur var det ljust, så vi såg ju hela vägen. Men vi var sjukt trötta. Att dra 50 kilo efter sig, vi hade nog inte räknat med hur tungt det skulle vara. Men nu är de här. Ja, det var väl ingenting. Imorgon är jobbet, men middag kommer smaka jävligt bra. Ja, det är gott. Fantastiskt bra. Det var en pers. Första gången vi gick här så hette. Och kolla ett krön, nu är vi från. Nej, ja. Nu kommer krön. Vad fan? Så bara, kommer aldrig fram. Men fy fasen alltså. Nej, det var en av de tuffaste grejer jag gjort, måste jag säga. Stenar, fjällstenar överallt. Och så hål och så bäckar och grejer. Men hjälps man åt så går det. Och speciellt när man får målvittring. Och när middagen står på bordet här, då känns det väldigt, väldigt bra. Då glömmer man allting.
varit där uppe, jag vet att det är ganska fint. Vi kommer jobba på en glaciär. Där finns det alltid sprickor. Och i Sverige kan de bli max 25-30 meter djupa. Så man ska alltid vara inknuten. Och vi har skrivit på namn och personnummer och anhöriga i den här boken. Den ligger i toppen på min ryggsäck. Och där ligger också ett litet enkelt medicinkit. Och sen så går man nära en klippvägg. Som nu när solen ligger på så kan permafrosten tina och det kan bli stenar som faller. Så ja, ofta så händer ingenting. Men man ska vara beredd på det värsta, men vänta sig det bästa. Det brukar gå bra. Nu jävlar, ska vi öppna ullrullarna på glaciären. Hur ska vi klara Parisavtalet? Alltså max 1,5 graders uppvärmning jämfört med förindustriell tid. Och då, idag släpper vi ut 40 miljarder ton varje år. Vi ska ner i noll så småningom, så fort som möjligt. Men nu släpper vi ut 5 ton per person på planeten. Vi ska ner 1 ton per person. Och då är frågan, vad är 1 ton koldioxid? Det är jättesvårt. Men tänk att man tar flyget från Stockholm ner till Malaga. Fram och tillbaks. Det är 1 ton. Då har du förbrukat hela din kvot. Som vi klarar. Du får inte käka något, inte resa något, inte köpa något, inte andas ut resten av året. Det är det vi behöver förhålla oss till. Det är den vägen vi ska. Så att flyga ner dit till tillbaks, det är ganska dåligt utnyttjande av det tonnet du har. Och du ska inte kunna köpa dig fri. Du kan inte betala och kompensera för ett fossilt ton. Det går inte. Vi har en dryg kilometer kvar. Sista biten är lite brantare nu bara, så att det kommer ta tid det också. Men det går bra. Klockan är bara 10:30. Men alltså sprickorna, det, ser vi dem så går vi runt dem bara. För det är sprickor lite grann överallt. Det viktiga är att hitta en plan yta. Ja, och då går vi upp här, så ser du nu. Så har du nedanför Elsasfall precis här. Precis. Och sen om vi tittar höger så har du ju också en liten svacka där, va? Så knyter in det repet bara. Det blir jättebra. Ja. I den svackan kan vara dåligt att lägga någonting. Så den här krönet sån här, det är en rygg som går så här. Så att vi lägger längs den här ryggen, ena halvan på den sidan, andra halvan på andra sidan. Så att när det kommer nederbörd, då rinner den av och inte stannar på presenningen. Det här är inga nya projekt. Det här har man gjort nere i Alperna, USA och Japan tidigare. Men just här och på den här breddgraden och på den här höjden så har det inte gjorts tidigare. Så det här är första gången i Sverige i alla fall som man gör det här testet. Och det är på utsidan. Genom att regnet kommer uppifrån och du sluttar lite mer hit så överlappningen, den bortre överlappar den nedre. Nu ser vi ihop dem så att vi får en riktig yta som ska hålla. Men det är två dukar som är 2 meter breda och vi måste ha 4 meter brett. Alltså måste man trockla med en ganska kraftig synål kan man säga, eller seglarsömmarnål. Ofta så använder man, när man ska täcka snö då i skidsystem och annat, så har man så här polypropylen och polyesterdukar som det är fossilbaserat. Men vi vill ju bort från det fossila som är orsaken till att glaciärerna smälter.
Alltså har vi varit i kontakt med ett företag som gör de här. Det är ett innovationsföretag. Det består av ull, alltså överbliven grov ull och PLA som är majsstärkelse. Så det är helt biologiskt nedbrytbart. Men det håller i ett antal år. Men skulle det gå sönder så är det ingen skada för naturen. Vi lägger stenar över i gjutesäckar och sen så har vi bambupinnar. Inget aluminium eller järn utan bambupinnar. Så förankrar vi med linor här, så ungefär som en kassler. Och då kommer det här klara även starka vindar och regn och allt sånt där. Jag är lite trött på att vänta på politiker som är jävligt sena med att fatta beslut. För de är alldeles för fega, de är alldeles för mesiga helt enkelt. Det är bara bestämma, rädda Östersjön, rädda den här planeten. Men då måste vi ta i med hårdhandskarna. Och jag är ingen expert, men jag försöker i alla fall. Och det här är, tycker jag i alla fall, ett projekt som visar att ja, men vi provar och testar och ser. För om vi inte gör det här, då har vi ingen aning om det funkar eller inte. Hela poängen med projektet är att se, testa hur mycket smältning kan vi undvika bara genom att täcka. Alltså solinstrålning och det är avdunstning från snön också som man vill undvika. Och så jämför vi med ytan bredvid och här. Och så får det ligga hela sommaren och då får vi ett värde på hur mycket vi har skyddat glaciären från smältning. Alltså just den här biten. Jag tycker väldigt mycket om Eriks och Oskars projekt. Jag tycker det har en koppling till Tafälla forskningsstation och den här kopplingen ligger i att man har ett frö som man nu kan jobba med. Erik och Oskar har gjort ett experiment på Helaxglaciär och nu har de resultat. Om man redan har svaren från början så är det ingen forskning. En viktig fråga när vi håller på med det här projektet, även om vi bara ska testa det här, det är att vi faktiskt har tillstånd att göra det här. Kanske inte så mycket från Länsstyrelsen, för det har ingen större miljöpåverkan i det här projektet, men från rennäringen här uppe. Och renarna kommer ju upp här på sommaren för att svalka sig på glaciären. Ett problem som man har här uppe med rennäringen, det är ju också att det är lite för mycket turister och skogsavverkning. Och det är någonting som jag gärna vill belysa, att vi kanske håller oss till lederna, att vi inte sprider ut oss, att vi inte går fram och tar selfies med, på renarna, utan att vi faktiskt är inne i samernas marker här och måste respektera det de håller på med och har hållit på med så mycket längre än vad vi har hållit på här uppe. Det ska bli spännande att komma tillbaka hit under sommaren och se hur det har gått där. För jag tror att det kommer bara dröja någon vecka innan det har börjat smälta upp runt omkring den här ull-PLA-duken här. Så att vi får se. Det ska bli spännande att se. Nu är vi uppe på Helaxglaciären på 1450 meters höjd och vi har just kommit upp till det här stället där vi har vår ullmatta som har legat hela sommaren. Det var en mess här uppe med, det har smält så otroligt mycket så att det har kollapsat men har skyddat. Och vi beräknar med att det har skyddat kanske 3 till, kanske upp till 4 meters smältning bara genom att det har legat här under sommaren. Det här är egentligen både ett lyckat projekt och ett misslyckat projekt, därför anledningen till att vi gjorde det här från början var att vi ville ha en visuell, att vi faktiskt ser hur mycket av glaciären som smälter, och uppskattningsvis 4 meter. Till skillnad från om du gör andra klimatsmarta val där du tar tåget istället för flyget, så ser du här vad faktiskt den här glaciärsmältningen har för effekt
Så nu får vi se vad som händer framöver. Man skulle behöva täcka en större bit för att få en större utvärdering. Trots kollapsen känns det väldigt lyckat. Nu i september när vi var uppe så rullade vi ihop dukarna. Samlade ihop allt material, gick upp en bit på bergsluttningen där vi förväntar oss att det blir lite mindre snö. Vi markerade stället dels med en lina upp på berget där Oskar klättrade upp högt upp för att markera. Men då har vi en exakt geoposition så vi vet var de ligger. Frågan är bara hur djupt ner under snön de ligger för att vi ska kunna lägga ut dem igen. Förhoppningen är att vi ska kunna utöka projektet och kunna täcka en större yta. Och då behöver man komma tillbaks till glaciären i slutet av ackumulationssäsongen någon gång i maj. Gräva upp dukarna, utöka till en större yta och lägga ut igen för en ny testperiod för att få bättre mätvärden än vad vi fick under den här första testet. I somras så täcktes glaciären på Helax med en ylleduk för att försöka minska avsmältningen. Svecken ein Stück des Helax gletschers in Schweden vor dem Abschmelzen. Har man då 50 kilo täckdukar efter sig. 1.5 to 2 meters thick. Så att i många delar av världen så är man beroende av smältning. Des glaciers reculent petit à petit comme celui de Helax. Precis som i alla nya projekt som görs så möts man av en del hyllar och så har vi skeptikerna också. Men det är ju en enorm tillgång, för det kan vara massa saker vi inte har tänkt på. Då får man försöka se dem med intellektuell hederlighet. Vad är det i den här kritiken som vi bör ta in för att göra det ännu bättre? Så kritik är det är bränsle för oss. Fossilfritt bränsle. Här så ser man skillnad. Climate action som syns. Och kanske kan det få folk att börja aktivera sig lite grann. Vi skulle alla behöva vara aktivister på något sätt. För att ställa om hur vi tänker, hur människor beter sig, vilka val vi gör, är sådana här projekt extremt viktiga.